I de tidigare filmerna har vi fått se några av de utmaningar vi står inför. Nu ska vi ta upp en av de enskilt största frågorna, transporter och resor. Cirka 30% av de fossila koldioxidutsläppen kommer från transporter och detta är det område som ökar mest. Fredrik Wikström, du har ju forskat en hel del angående transporter och dess inverkan på miljön. Hur illa är det egentligen? Ja, det är den stora globala utmaningen både för och i Sverige med transportsektorn. Och det problemet är egentligen att vi ökar mängden transporter så mycket hela tiden. Och även om vi kan få snålare bilar och snålare flygplan och allting, så den här ökningen håller inte längden. Varför har det blivit så att det har ökat? Ja, det finns naturligtvis många anledningar. En är väl att vi har haft en samhällsplanering där vi har gått från det här mer samlade boendet till att ha boende på ett ställe, vi har handel på ett ställe, vi har förskola och dagis, skolor på andra ställen. Det gör det allt svårare för individerna att klara det här dagliga livet utan bil. Skulle vi kunna lösa problemen genom att byta ut bensin och diesel mot förnyelsebara drivmedel? Ja, i teorin går det naturligtvis, men vi har ju en begränsad mängd resurser i form av förnybar energi och pengar och sånt. Och då finns det mycket effektivare sätt att använda de här resurserna på än att gå in på bilar. Det är ett väldigt dyrt sätt att ordna klimatproblemen på. Men naturligtvis på sikt så hoppas vi att det kanske 30-40 år när vi mer ligger på vätgas, metanol, el som kommer från solen. Det är ju den ultimata framtidsvisionen. Men det är mycket utveckling och mycket pengar innan det. Hasse Zimmermann, hur ser resandet ut här i kommunen? Ja, en kort sammanfattning, det blir att bilen dominerar stort. Men det är också så att det är väldigt olika beroende på var man bor någonstans i kommunen. Det beror på vilken inkomst man har och vilken ålder som man är i. Men generellt sett så är det så att det är 60% av resorna som sker med bil idag. Och ungefär 30% sker med gång och cykel. Och bussåkandet är ungefär 10% i våran kommun. Men om man ser, det är mycket av de korta resorna för oss som bor i Karlstad. De flesta bor inom en radie av 4 kilometer. Och där sker 50% av resorna med bil. Vad är orsaken till att så många resor görs med bil trots att det handlar om så korta avstånd? Ja, det har många orsaker och anledningar till det. Det första man kan säga är väl att det är praktiska orsaker förstås. Man upplever kanske att man inte har något vettigt alternativ till bilen. Det finns inga säkra cykelvägar. Man kanske tycker att kollektivtrafiken inte passar just mig och mina tider. Man kanske är tvungen att ha sin bil i tjänsten, vilket gör att bilen blir ett tvång i det läget. Ofta så har vi också komplexa resmönster. Hur arbetar Karlstad för att minska sina egna transporter och koldioxidutsläpp? Ja, som exempel då så kan man ju säga att kollektivtrafiken är ju ett framgångsrikt exempel på det. Där har ju de senaste åren nu satsat ordentligt med resurser för att kunna få en ökad turtäthet och gjort om linjesystemet. Och det har visat sig nu att vi har en 30% ökning av antalet resenärer med kollektivtrafiken med Karlstadbuss. Steg 2 i den här satsningen är att satsa på gång- och cykeltrafik. Under de kommande 3 åren så satsar vi nu 30 miljoner kronor extra på att få gång- och cykeltrafikens villkor att förbättras. Och det här kommer att stimulera ökat gång- och cyklande i Karlstad. Vad det gäller ny och smart teknik så har ju förstås miljöbilen ett givet plats i Karlstad. Vi har idag ett antal etanol, tankstationer och även numera en biogastapp. Kommunen stimulerar detta genom att de som har en miljöbil, ett miljöfordon, får gratis parkering på kommunens gatuparkeringar. Och dessutom så håller vi just nu på att byta ut kommunens drygt 300 tjänstebilar mot miljöfordon. Sammanfattningsvis kan vi säga att vi försöker bygga system som gör det lättare att göra rätt. Har ni några bra tips på hur vi kan göra våra resor mer miljövänliga? Ja, vad det gäller arbetsresor så tycker jag väl att man, lika väl som man källsorterar sina sopor, så kan man ju källsortera sin resa. Låt inte vanan styra ditt val av resmedel, utan fundera över vad som passar just dig bäst. Utifrån den restid du har, de kostnader du är beredd att lägga och så vidare.
Vi ses snart igen och tänk på att om du cyklar eller åker buss till jobbet en gång i veckan så gör du skillnad.